Oj, oj, oj. Jag såg inte att ni kom in. Idag ska vi läsa om några av de viktigaste författarna inom 1900-talet. Vi börjar med Hjalmar Söderberg. Hjalmar Söderberg föddes 2 juli 1869 i Stockholm och dog 14 oktober 1941 i Köpenhamn. Och han var en av de viktigaste författarna i Sverige under hans tid i Sverige. I februari 1917, när Hjalmar hade skilt sig från sin gamla fru, så åkte han till Danmark för att skapa en familj med en dansk kvinna som hette Emile Voss. I hans senare år så var han väldigt aktiv i debatten mot Hitler och nazismen. Nej! Visst var den där Hjalmar modig, som stod upp mot Hitler. Ja, nu tar vi Virginia Woolf. Virginia föddes i en 7-barnsfamilj i London den 25 januari 1882. År 1895 dog Virginias mamma Julia Steven. 2 år senare dog Virginias stivsyster men även surrogatmamma Stella Duckworth, vilket ledde till att tjejerna kunde utbilda sig på King's College. På King's College träffade Virginia reformatorer för högre utbildning men även en kvinnlig rättighetsrörelse. Och detta gav inspiration till Virginia att skriva feministiska böcker. År 905 dog även Virginias pappa, Sir Leslie Stephen. Samma år så flyttade Virginia och hennes syskon från Kensington till Bloomsbury. År 1912 gifte sig Virginia med Leonard Woolf. Det var då Virginias efternamn byttes från Stephen till Woolf. Virginia Stephen, tar du Leonard Woolf en äkta make? Ja! Leonard Woolf, tar du Virginia Stephen till äkta maka? Jo! Ja, då får ni kramas. Tillsammans med Leonard gjorde Virginia en press där de publicerade många av Virginias verk. Exempel på dessa verk är Ett eget rum och Mrs. Dalloway. Boken Ett eget rum handlar om en mamma som har det väldigt stressigt eftersom hon har barn som hon behöver ta hand om, men hon vill samtidigt skriva böcker. Mamman i boken hyr ett hotellrum där hon sedan tar självmord. Virginia skrev, om man ska läsa boken så ska man läsa den med kvinnliga ögon eftersom det är en feministisk bok. 1941 så dränkte Virginia sig själv. Men visst var det där en spännande historia. Nu på tur tar vi Elin Wägner. Elin Wägner föddes 16 maj 1882 i Lund och dog 1949 i Rösås. Hon var barn till Sven Wägner och Anna Wägner, men Anna dog när Elin var 3 år i barnsängsfeber. Hon alltid tyckte om att skriva och det började redan i skolan. När hon slutade i skolan började hon på sin pappas skola och skriva som skrivbiträdare. Hon tyckte inte om det jobbet, så hon fick jobb på Helsingborgsposten. Men helst ville hon studera på universitetet, men hennes pappa tyckte inte det. Så efter hennes pappa sa nej så flyttade hon till Stockholm och började jobba på tidningen Idun, där hon skrev om kvinnors rösträtt och rättigheter om miljö- och fredsfrågor. Hon började med att skriva om kvinnors rösträtt för att kunna bevisa att kvinnor kunde göra samma saker som män. Hennes första roman heter Norrtugsligan som hon gav ut 1908 och handlar om 4 kvinnor som strejkade för att få högre lön. Hon var också med och grundade Rädda Barnen 1919 och 1944 så vart hon inbjuden till den svenska akademin.
sist men minst har vi Ernest Hemingway. Ernest Miller Hemingway föddes 21 juli 1899 i Oak Park, Illinois och bodde med sina tre syskon och med pappa Clarence och med mamma Grace. Ernest och hans pappa älskade naturen och de köpte en sommarstuga där Ernest spenderade det mesta av sin uppväxt. Mellan år 1913 och 1917 gick Ernest på River Forest High och han utmärkte sig väldigt bra i engelska och han skrev skolans tidning. Men han spelade också många sporter som boxning, amerikansk fotboll och vattenpolo. När Ernest var 18 år var han med i sjukvårdspatrullen som hämtade skadade personer. Men Ernest blev skadad av en granat men hjälpte ändå en italienare tillbaka till säkerhet. Och han blev därför tilldelad en italiensk silvermedalj för sitt mod. 1951 började Ernest skriva på sin bok The Old Man and the Sea, som skulle bli hans största verk någonsin. The Old Man and the Sea handlar om en man som kämpar att få upp en spjutfisk medan en haj samtidigt försöker äta upp spjutfisken. Denna bok skulle ge Ernest både Pulitzerpriset år 1953 och var en stor del varför han fick Nobelpriset i litteratur 1954. Och publiken blev vild! Datum, 2 juli 1961. Tar Ernest sitt liv genom att skjuta sig själv i huvudet med ett jägargevär.